Hejsan, det här är Filip från Riksantikvarieämbetet. Idag tänkte jag visa upp ett bidrag vi har fått in i vår Gutablocktävling. Det är så att Felix Bäckstäde, han har skickat in Visbys ringmur. Han har alltså byggt hela ringmuren, runt hela innerstaden. Alltså ett riktigt massivt bygge. Och han har fått till det jättebra i höjdskillnader. Alltså den muren har gått sönder och det har slitits. Allt sånt finns med. Det här är jättehäftigt. I klippet nu så börjar jag snabbspola för att det går så otroligt långsamt att flyga igenom och kolla på hela muren i realtid i spelet. Det tog runt 8 minuter, alltså det är ju ändå 4 kilometer mur som han har byggt här. Och med de här detaljerna så det är helt underbart. Det är så att vi tyckte om den här muren så mycket så vi har redan lagt in den i våra masterkartor. Så grattis Felix, din mur kommer vara med i våra kartor nu. Så det är sparat. Och det här är ju så häftigt. Nu kommer vi in i Almedalen. Så här kan man ju se att här har vi en liten lägre mur som går fram. Och sen kommer kruttornet med, så han har byggt upp alla tornen också. Det här är jättebra gjort. Det är så att Felix skickade med lite information in. Han hade skickat in och sa att det tog 21 timmar att bygga det här. Det här är alltså en byggtid på 21 timmar och det var 76 000 block. Alltså det är helt otroligt vad han måste ha byggt. Vi är jätteglada över det här bidraget. Det är jättekul att se. Jättekul Felix att du skickade in det här till oss. Och vi hoppas att vi får se mer saker också. Det skulle vara jättespännande att se om du bygger någonting mer. Vad det kan bli för något. Men eftersom vi har uppdaterat alla våra kartor just med ringmuren, så skulle jag rekommendera att ladda hem dem, uppdatera dem och kolla in det här bygget. För det här är så otroligt häftigt. Gör det, kolla in den. Den finns ute på vår hemsida, precis där ni hittar kartorna från förut. Och så hoppas vi att ni är med och bygger ännu mer också. Så återigen, tack så mycket Felix för det här bidraget. Jättehäftigt. Ni andra, uppdatera och kolla in det. Verkligen värt det. Så hörs vi senare. Hej då!